Det som jag tycker är bäst när det gäller hantverket, det är väl att det inte är någon slags slit och släng grej som man har i en sommar och sen hamnar det på soptippen, utan det är något som dels håller länge och sen faktiskt också blir snyggare med tiden. Vi använder ask till att göra Nordic-korven. Vi vill helst använda ask från Skåne. Vi åker runt regelbundet och kollar med sågarna, de små sågarna här omkring, om de har torr ask, kvistfri. Om man kollar på Skånekartan så ser man att det är som ett grönt streck på diagonalen. Där i mitten, där ligger den här fabriken och den här sågen då. Så det känns väldigt naturligt att försöka stötta andra små sågar, företagare här omkring. Får vi inte tag på det så köper vi från europeisk ask. Det ska ändå vara bra kvalitet. Ja, ask är bra för att dels är det vridstyvt så det passar bra att göra verktyg av det, eller orv då. Och sen är det lätt att böja till. Och sen tycker jag det är väldigt fint träslag också. Just nu har vi delat upp arbetsmomenten så att Micke framförallt gör orven och jag framförallt gör handtagen. Och en bra dag så får jag kanske ihop 6 handtag och han kanske får upp 3 orv. Den här formen är ju ganska svår att försöka massproducera. Så att det är ju lite ett hantverk, det är det ju. Sen är det ju själva ångbasningen då som jag jobbat en del med att försöka få till. Det har ju blivit några knäckta orv. Sen har jag försökt testa lite olika varianter och jobba på att försöka hitta ett sätt som funkar. Ja, jag tycker det är väldigt roligt. Det är ju roligt att komma på lösningar på problem, hur man ska producera dem och liksom försöka bygga sina egna små maskiner och komma på hur man kan förbättra dem och sådär. Det tycker jag är roligast. Jag tycker jag är rätt nöjd med min böjningsapparat som jag har designat. För Jannes del så är det viktigt att vi är noggranna och att vi är konsekventa, att det finns, att de hänger ihop. Så att de som har en viss storlek, de handtagen som är på storlek 100, låt säga, de är storlek 100. De är inte för tunga, de är inte för lätta, utan de har en viss likformighet. Sen är de inte exakt likadana, det går inte riktigt att få till för att vi är inga 3D-printers, utan vi skär ut detta och träet är också ett levande material. Så det blir inte exakt, men det blir väldigt nära på. Så det är viktigt att de håller en jämn kvalitet, en god kvalitet och att allting vi gör har att det finns en noggrannhet i det. Och en omsorg för detaljerna. För att Janne har jätteintresse av detaljer. Saker som man inte ens funderat på. Som han kommer fram, men hur tänker ni här med den här lilla vinkeln på vingens underkant eller på handtaget? Kan fingrarna glida ner här eller sitter fingrarna bra? Var ska man ta stöd från handloben? Var ska man inte bli vast någonstans? Det är liksom, orvet ska ju vägleda lite grann i rörelserna i sin utformning. Det är väldigt kul att jobba med Nordic-korv. Det är kul att jobba med ädelträ. Det är jättekul att jobba med ask. Det är jätteroligt att göra någonting som ska hålla. Som kommer med och skapa massa miljöer för fjärilar och för blommor. Jag är väldigt stolt över det. Jag är stolt över att säga det till mina barn. Att jag är ändå med och skapar en vackrare värld. Det jag gör här.